händer mycket. Dra i luft. Jag sa att det var bra om vi satte upp kameran. Nu fanns fingrarna. Ja. Jag satte igång kameran också enbart för det där. Jaha, motorn tillbaka ner igen då. Tredje gången gilt. Nej, den ska ut igen. På en gång typ snart, nästan. Nej, anledningen till varför vi la tillbaka den är för att jag har inget stödlager. Jag måste ha motorn där så jag kan lägga växellådan där, så att jag kan lägga kran där, så att jag kan veta var stödlager hamnar någonstans, så jag kan bygga ett fäste. Sätta dit stödlagret och sen måste vi... jag måste ha en fucking växelspak också. Kan vara bra att ha. Stödlager, växelspak. Sen är det dags att riva ut allting igen. Nej, sen efter det så är det en massa saker som måste passas in. Och sen river ut allting igen? Ja, sen river ut allting igen. Tryckslangar, vi måste hitta på några kyloslangar, alltså typ sånt skit. Och sen... kopplingspedal borde vi sätta dit. Kan vara bra. Åh gud, vi ligger så långt efter. Jag ber om ursäkt. Jag kommer inte ihåg vart jag lämnade av sist, men det är helt säkert på att en del har hänt. Men jag har inte missat någonting speciellt. 99,9% av tiden är det bara jag här som står och slipar och kapar i grejer, så att... Men jag tror vi går igenom vad som har hänt på sistone. Om vi börjar här inne så har vi nu en växelspak. Biltema. Måste justeras lite grann, men verkar funka. Vi har även ett stödlager på plats. Motorpaket är ganska högt upp i den här bilen jämfört med vad det var. Så att fäste för stödlager hamnar kinda på inne i bilen. Men what do? Men jag måste ha stödlager, jag kan inte sänka ner motorpaketen mer. Och eftersom vi har ett stödlager så har vi även en kran. Otroligt. Den bakre biten av kran kommer från 240, jag är rätt säker på. Främre biten, ingen aning. Jag hittar den här. Passar bra dock. Om vi går framöver. Här har hänt en jävla massa. Det är några extra slangar här. Bara för att passa in allting. Det måste göras det också. Kylan sitter fast ordentligt. Intercoolen sitter fast ordentligt. Kylarslangar och rör och grejer och... Till och med draget för värmepaket och grejer, huva. Vad är det där för? Sup, bitch! Ja, det där måste jag censurera. Måste du det egentligen? Nej, jag vet inte. Kanske. Jag tror inte det. Förmodligen inte. Eller ja, det beror på. Nej. Jo, wow, det är nog bäst. Vilken oh, god. Den femte... Åh, Jesus. Jag stod och... diskuterade med mig själv över hur jävligt duktig jag är på att bygga 360. Jaså? Mm-hmm. Var du fuckat upp? Nej, faktiskt ingenting idag. Det var för att jag kom precis hit. Så nu är allting, alla slangar, alla rör, alla saker som motorn behöver vara på plats för att måtta in är på plats. Nu är det dags att riva ut allting igen för att bättra på motorutrymmet, för det ser ju... Det är AIDS ut. Det kommer bli assnyggt. Jag lovar. Så det är planen för idag. Rycka ut allting igen. Nu ser du hur besviken alla kommer bli. Nej. Folk kommer älska vårt paintjobb. Lita på mig. Om någon som visste hon gjorde hade gjort det så vet det. Jo, vi har stenkoll på läget. Du vet alltid vad vi håller på med. Micke. Ja, vad vill du? Spaken sitter inte centrerat. Ingenting sitter centrerat. Seriöst? Ja, men det här är ett jättestörningsmoment. Men den sitter inte centrerat i lådan. Jo, tillräckligt. Du skulle hoppa center motor så att spaken hamnar i centrum. Planen från början var, ironiskt nog så sköt jag mer åt det där hållet för att jag skulle ha spaken så här. Men det är... Nu ska jag riktigt rycka in tvåan. Japp. Rycka veckan istället, men fuck. Ja, men det var det. Det finns ingen plats jag kan sätta den där den inte är
i vägen eller alldeles för nära, så att det blev inte av. Senast jag stod jag, då skulle jag precis packa ut motorn. Ja. Så att... Lite hopp. Jag vet inte om det är så mycket värre hopp än en del av de som har varit hittills, som jag säger så. Ja. Motorn borta. Mm. Nu är det dags att lacka. Så nu har vi ju... Vi måste hämta. Nu jävlar. Så motorutrymmet ska bli svart, för att varför inte. Men sen ska vi flaka det. Vad tror vi? Jag tror det blir bra. Stek och tal. Det enda problemet vi har, vi vet inte riktigt hur vi ska fördela flexen, för vi tänkte sprayburkslack. Sprayburkslacka det här, och ja. Flexen får, det är svårt att få in dem i sprayburken. Ja, vi ska fundera ut en smart grej. Ja, en smart grej. Ja, då kommer vi, då ger vi fan uppdaterande mer idag. Ja, men första planen vi hade, det var bara slänga flexen på, typ spraya på en bit, bara slänga på det och sen blåsa av det som inte fastnar och sen klarlacka över. Mm. Och sen satt vi och funderade på om vi ska typ bara hål i botten av en PET-flaska och typ dra en tryckslang i korken och använda det som typ en spruta för att fördela det, men jag vet inte. Vi får se. Jag tror vi har grejer så vi kan imitera en riktig flakespruta. Ska vi prova att bygga en riktig flakespruta? Ja. Det borde vi kunna göra. Hur svårt kan det vara? Precis! Hemmabyggd flakespruta, prototyp 1. Det fan funkar det? Ja, det borde duga till flakesen också. Ifall han flyttar vattnet så borde han göra. Det blir bra det. Det blir nog bra det. Torkar du den här jäveln och så... Fan vad gulligt. Fan vad coolt. Ska vi prova på den där ute en sväng. Men åh, så är det en dubbel lås. Det kommer glitter. Det kommer, det gör det. Men skulle nog ha varit lite längre. Det blir typ grönt. Oh my god. Oj. Yep. Coolt. Jag är inte så här supernöjd med att det ser grönt ut, men... Men hur fan ska vi göra det här nu då? Ska vi typ göra... Vi kan inte göra bara typ en flex där, utan vi ska Nej, vi göra typ... Nej, man får ju räka på. Vi gör typ en sida i taget eller något sånt där. Ja. Och sen typ, för i skarvarna då kan det bli lite si och så med. Ja. Typ något sånt. Vi gör det. Jag ska sätta upp kameran och sen då kör vi igång. Here, in a greatly simplified form, we have the four elements needed in every timepiece. A source of energy or power, a means of transmitting power, a dial to record the flow of power, and a way to control the power. Just jag burken. Ja. Okej, nu ska vi se här. Ja. Mm.
perfectly simplified form, we have the four elements needed in every timepiece. Ja. Alltså, det är snyggt. Jag tycker det är snyggt. Det ser ut som att man runkar av en enhörning här inne. Vi gjorde... Motorutrymmet blev jävligt grönt och vi förstod inte riktigt varför. Men så provade vi lacka en plåtbit, en sidan svart och sen andra sidan vit. Och ni kan ju se skillnaden på hur flakesen reagerar med basen. Så att jag vet inte hur vi ska, alltså hur man ska, hur fan gör man en, hur gör man blåa flexor på en svart bakgrund om det inte, om någon... de byter färg så här liksom. Ja, jag vet inte fan. Nej, jag vet inte heller. Men, då har man lärt sig det. Ja. Vi lackar motorutrymmet igår. Blev det kaos eller blev det... Gå och ta en titt. Fy fan, varför blev det grönt? Ja, det är en bra fråga. What? Jag har ingen aning om varför det är grönt. Jag vet inte. Fast det ser ju fett ut. Ja, det ser coolt ut. Men jag förstår fortfarande inte varför det är grönt. Vilken färg gör rosa blir grönt? Gul. Nej, och rosa. Nej, blå och gul blir grön. Och jag vet inte vad som blir grönt med rosa. Ja, inte svart i alla fall. Och inte blå heller. Blå och rosa blir inte grönt. Nej. Det spelar ingen roll när det är inte flakes. Flakesen blandas ju inte nej, med andra byter färg. Nej. Men det blev ju fett. Ja. Även fast det blev fel färg. Ja, vilket... Hur fan flakar man en bil då? Om man har en svart bil och vill ha flakes? Ja du, grönt tydligen, flakar ja, men, man då? Ja, man får bara flaka dem grönt. Förmodligen så är det väl för att man ska flaka vart med på en röd bil och flaka sådär. Ja. Men samtidigt så, vad fan är det? Varför meningen gör det? Det behöver flakesen för då? Det är ja, bara precis. På leda lacken.